Hej allesammans, hoppas att ni mår jättebra. Jag är fortfarande jätteförkyld så det är ingen träning för min del. Ligger bara hemma och slappar och bara tar det lugnt, vilket kan vara väldigt behövligt ibland. Det kom inte upp någon video igår, jag vet. Och anledningen till det är att jag orkade helt enkelt inte. Jag var helt slut hela dagen och det kändes som att allt bara var piss igår och jag grät för ingenting och liksom det var så här. Ja, det var bara en pissdag helt enkelt. Så jag tänkte att videon får komma upp idag istället. Men jag hoppas att det inte gör någonting. Och i den här videon så tänkte jag göra lite, eller visa lite hemmaövningar som kan väl, om man inte orkar gå till gymmet eller man bara inte känner liksom för att träna på gymmet eller sådär. Så tänkte jag visa lite enkla övningar som jag brukar kunna använda mig av. Så ja, hoppas ni gillar videon så fortsätt kolla.